Vad fick du ens komma med den kommentaren? Nej, Abbe, för helvete! Ingen ska då, eller? Akta dig! Oj då! Aj, nej! Alltså, Abbe... Aaaaaah! Kan vi komma till det sen? Nej, det kan vi inte vara. Nej, jag inte, jag vill inte leva. Fucking go boys! Vänta, jag ska bara ta en lina cola innan vi startar. Jag ska också hämta en cola sen. This will be fun. Nu kommer det bli askul. Den här major kommer bara... Det är bra. Döda sig själv. Nej, han kommer sen. Oh. Fan vad fegande. Oh my god, fan vad sick transmuggen fick. Det var den bästa core made faces. Oh my god, human female. Execute! Alltså Linus. Alltså Abbe. Iron bot flask. Kasper. Do you know the way? Okay, oh men ta den här ensam för den här har liksom en sån jävla extra mobba här. Och ingår den på paketspruset eller? Han dog fort. Wow, funny bomba sönder. Alltså vi hade ju kunnat alltså, ta allt. Kör Kasper, kör, ta allt. Åh oh, nej, ta inte allt. Nej, ta inte allt. Oh my god. Jag är redo för det här, bror, jag föddes redo. Och jag skojar bara, abort mission. Ja, bossen kommer. Bara gå ut. Nej, jag vill inte död, snälla. Arcane barragen sprängde. Nej. Varför kom på mig? Jag måste bara vänta tills bossen är förbi så jag kan kasta min beam. Eller, kör. Bara att här, line of sight, Kasper. Kör här. Jag tror att vi lyckas döda dem till. Jag lyckas döda dem. Vi hade kunnat fucking döda allting här på en gång om vi hade tagit allting med alla CD-sätt eller. Okej, 5, 4, 3, 2, 1. Pulla bossen. Jag vill ha bladdas sen. Amen. Jag sa till och med sen! Började med att jag vill ha bladlast och pausade en millisekund in. Nej, det gjorde han ju inte alls dem. Gjorde han visst, jag vill ha bladlast. Alltså, jag vill ha bladlast sen. Jag vill ha bladlast sen. Han sa det direkt. No. Jo. Döda energy istället. Alltså, kill energy please. Suka blätt. Aj. Är det bra för ryggen den här fighten eller? Inte bra för kuken. Aj. Varför gör jag mer damage än den här magen? De gör ingen damage Kasper. Fan en mystic rage. Det gör mer damage att gå in i elen och de står där. Ja nu kommer jag till... Aj! Yeah. Den där gamla kan komma ner och stå i armen. Vad fan var utkickar i huset? Den är bara på sina CDs egentligen, den här magen och gör damage. Should not scream like. Oh my god. Tänk inte flytta på mig. Om jag dör så dör jag. Jag ska bara inte spränga Robin liksom. Alla står starkare nu, alla vi med Lis står starkare på... Jag får läcka. Nu? Nej, jag... Jag tänkte säga Robin faller på. Jag tänkte säga på tanken så att vi följde efter kasten men han fick det här lite utav. Nej, det var backade för det var cancer. Jag såg mitt i skiten alltså. Aj, det här går ju inte värdelöst så. Oj då. Jag går inte rädda dig nu. Ska vi vänta på bloodlust? Nej. Alltså kan jag bli såna seriös. 5, 4, 3. Jag tar första intrappen sen. Men vad gör du? Jag pullar. Okej, jag tar nästa intrapp. Jag fick ingen pulltimer bro. Pulltimer i cyklus. Det finns faktiskt. Jag tar nästa, så don't interrupt. Jag tar nästa, jag interruptar inte. Wow. Jag tar nästa. Nej men jag inte. Aj! What the fuck? Jag ska ta den bara för det.
nu. Men varför jag igen då? Är det? Okej, Cissi ska inte visa igen. Jag tar den då bara för att. Men du vill inte springa ut, fan det är lugnt. Det är easy. Det är K. Jag har ingen intro för det här. Jag har ingen Robin bara, jag tar nästa. Sen bara... Jag tar den här. Det är inte jag. Aj, va? Vi blir fan nature lockare, jag kastade precis färdigt. Jävla rockspel. Ripp Robin. Aj, tjej. Piercing, du såg så jävla mycket damage. Vad sa du Robin? Nej. Vi bara, vi kör bara. Men boys. Nu kör vi. Jaha, just det. Jag är rest och jag ska ha mastery. Aj! Den kommer inte stå i, den gör ont. Ja, tanken går och hämtar mana skit. Döda bossen bra. Ja. Ett answer is big. Jag menar, ska tanken... Jag ska bara stå på bossen då, så. Ja. Du tankar basically det du behöver göra. När han gör sin sån där grej, när han typ såhär... typ alla tar massa damage. Mm. Så kommer jag lägga ut darkness och hoppas att man överlever. Vadå, så du menar att jag inte kommer kunna heala upp? Åh jävlar, jag kommer dö. Healer down och jag tar jävligt mycket damage just nu. Hoppa darkness. Robin, jag kommer dö. Stå min darkness, bror. Men alltså, jag är ett HP. Frida super. Hur fan dog jag inte? Frida ser... Nu ska du res. Ja, just det. Ja, Frida silade mig för 7 miljoner där. Nej, jag skulle döda dig! Fitt spel! Jag skulle hoppa på dig. Okej, Kasper. Jag typ kör PewDiePie. No death! Nu vill jag att du tar alla de här mana wormsen. Nej, snälla. Littlig det varenda jävel och... Nej, snälla. Sen så dödade vi alla. Låter det bra? Så varför jag pullar dem utan dig? För att du tar 3 timmar. Kör. Mm. Alltså, Kasper, jag kommer inte kunna ta de här också. Han snackar bara i Robin, det gör det inte. Ja, jag skiljer själv om du inte får några hus. Tog du behövs? Ursäkta, det var ingen som frågade. Rasist i jävla. Ja, eller blatte. Käft. Precis, han käftar. Blatte jävla. Ni har ingen egen... partiet. Nationalrätt heter det, men för fan inte. Köttbullar och brunsås och potatis. Okej, rip. Oh, ja, vi har till packar borta, vi missar. Fan. Det var för att du var för dålig när du pullade. Helvete. Värdelösa. Vi har 2 packar borta väl? Ja, vänta. Hora. Hela pelar, hora. Du har det. Ja, jag håller med. Jag kan pila i kastet för helvete. Oh, wow. Min healing rain hamnade i taket. Ja, yeah. Tänk dig när det hände på våran Boomis Starfall och pullade hela jävla båten. På More Souls menar du? Ja, asså du. Ba! Det är rätt gulligt. Boom. Boom. Ja! Skrrr! Nej. Det är faktiskt bättre förväntat, men det där sa jag alldeles för tidigt dock. Jag tänkte vara med fokus på den som faktiskt är irriterande. Hoho! Mighty swing, bro! Nej, toppet. Men du måste vänta tills de sprängs. Nej! Ni såg ingenting. Ni såg ingenting alls. Nej. Jag är blind. Jag vengefully streetade och så kom det typ 10 bomber bakom mig. Jag bara, niggas. Let's go. Oj, beam! Jag kommer dö här, jag kan säga. Oj, jävlar. Ja, det är lugnt. Antingen som är fullt eller som man dör där. Bara för att du är efterbliven så betyder det inte att vi andra är det. Men va? Jag har det där på fucking film och jag spammade Felrush. Spittande queen. Ingen bloodlust i banner, okej. Va? Nej, jag vet. Eller vadå? Varför skulle du ha det? I'm just saying. Robin, det är inte Kasper som bloodlustar här.
vad betyder det ens, Abbe? Vad försökte du ens komma med den kommentaren? Nej, Abbe, för helvete! Ingen skada då? Akta dig! Oj då! Aj, nej! Alltså, Abbe... Kan vi komma adressen? Nej, det kan vi inte vara. Nej, jag inte, jag vill inte leva. Men en granna kommer med. Alltså, varför kom portalen inne i skiten? Va? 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 Var är vi? Va? Va? Den resettade! Ta portalen. What? Ta portalen. Se vad som händer. Vi kommer bli teleportade. Vänta, va? Va? Vänta! Nej, va? Va? Är den bro? Va? Vänta, va? Oh, fuck. Vad fan? Jag är rössan med bros. Kommer... Vänta, jag är fortfarande... Va? Varför flyger vi? Vi kan inte attackera, vi är pacified! Det var klippet. Vi är en pacified. Och det bästa är att jag har... Åh, äntligen! Det var bra att äta på video. Ressa Linus nu. Han bara, jag! Vänta. Nej, låt mig vara död då. Jag flyter för framförallt. I am Jesus. What the fuck was nej. That? Alltså det där var nu fast gummaste skiten alltså. Nej, det är nu. Vänta, va? Vad hände? Åh, quaking. Vet ni vad som hände? Det stod ju att min huvud... Nej. Ja, vi kör. Det stod ju att min huvud dödade honom. Nej, det stod ju att min huvud eller min rest dödade honom. Jag höll på att dö av en skratt. Jag borde spela in mig grejer. Nej, vad fan. Underbart. Vad fan hände det där egentligen? Alltså, det märker ingen sen. Sen det bara, okej, Beckman är död. Vi resetar vid en counter. När var det över? Nej, men det är att vi har pacified efteråt också. Så vi var glid fram och tillbaka. Guys, står inte i de här bara. Ja, jag trodde de gav haste. Ja, okej. Som allt annat i det här spelet. Vilken bror. Inte för att jag behöver haste. Snack iväg från min healing rain, varför? Nej, vi ska stå kvar där nere och circle jerka. Varför död? Men ge haste, bror. Är det nu någon blir disintegrated? Ah, den change the direction, what the fuck? Om jag dör så dör jag. Det är... Va? Vad fan hände? Vad blev något för dörka? Vad fan var det där? Dandruk. Jag gick till ett HP. Vad fan gjorde damage på mig där? Jag tror det är hans... Jag har redan sagt. Du ser inte grej. Akta. Okay, nej, jag började. Men alltså, varför ska jag dö? Varför är jag, jävla bög? Ja, hur fan ska jag ta mig? Du är nog för fan 5 miljoner där. Det är för 100 till 0. Är det nu du kommer resetta igen eller vad fan? Nej, inte igen, fan. Om någon gör AOE så får de skyllas själva nu. Va? Ja, för jag har inte tagit dem än. Så, nu så. Ta av blädlas nu för fan. Hoppa blodlust. Åh, jävlar. Det där var nära. Hoppas ingen såg det. Oj då. Chaotic Shadows, där kan man gå dåligt om inte folk. Nej, aj, då. Bossen är död. Abbe. Bossen Abbe. Är död i bilen. Abbe. Det var mest lit, bror. Hey, Keystone Master. Let's go. The fuck is this shit? Oh, jävlar. Fan, är det jag som blir jävligt dålig på spelet? Eller är det Barry som faktiskt jävligt... Det har blivit. På riktigt alltså, de här rares som där fan gör ont på mig nu. Jag fattar inte hur, va? Du är ont. På riktigt, va? I am here, Morto. Robin. Ja, sorry. Jag var uppe innan.